Dear friends from Chinese, it's a great pleasure for me to welcome you all to the city of Borås, the birthplace of the great tennis player Sven Davidson, and a warm welcome, special warm welcome to our Russian guests. Det är en stor ära att Borås idag får möjlighet att vara med för denna turnering. Och jag tror att det utgör en stor inspirationskälla för alla de ungdomar i Sverige, i Borås som spelar tennis, att få vara här och uppleva de här dagarna, de här tre mycket spännande dagarna utav fantastisk tennis. Davis Cup hölls för första gången år 1900. Och då fick man se USA vinna över Storbritannien. Och det var också konstigt att de möttes i final. De var nämligen de två enda deltagarna i lagen. Sedan dess så har turneringen växt ganska rejält. Och idag så den som vinner turneringen får en fantastisk pokal. Pokal som innehåller 37 flaskor av champagne. Dock så har jag inte lyckats ta reda på exakt hur stora de här flaskorna är. Men 37 flaskor är ganska imponerande. Och om mina kalkyler stämmer så är detta 100:e gången som Davis Cup spelas. Och för er då som ni sa att spelas första gången 1900 får kanske inte riktigt ihop den kalkylen. Men under både första och andra världskriget så är det inte upprunt några tävlingar. Så detta är 100:e gången som Davis Cup äger rum. Så det är också en fantastisk tillfälle att just ha turnering i Borås i det tillfället. Och Sverige vann första gången 1975 med Björn Borg, Birger Andersson och Ove Bengtsson. Och Sverige har vunnit totalt 7 gånger och Ryssland har 2 segrar. Så det är två fantastiskt duktiga lag som möts här idag. Och till sist några ord på engelska om Boråshallen som vi nu kommer att ha tävlingen i. This game we will play in the classic Boråshallen. It's the same location where the Beatles played in 1963. They ended their concert with Twist and Shout, and that's where we're picking up today. Once again, very warm welcome.